är ute vid Arsebäck. Dagens fiskesällskap, Bert från jobb. Tada! Vi väntar på ytterligare en person som kommer lite senare. Vi har en gud som bara ser ut lina. Har lärt dig ligga här. Höger bakom. Loppa runt här. Här. Då är vi på väg ut. Hornfisk nummer 2. Så. Ja. Yeah. One bait. Jag fick det säkerligen. Åh, jag fick vatten in i armarna. Det leker som ett sköldjacka. Har du också en sån liten sjö precis här under nu? Ja, nej, det är bra nu. Nu ser jag här, ja men då står jag rätt sida här för att... Jag känner mig på topp. Kan säga dem så att jag precis här på det här också som jag träffade. Jag är glad att få topp. Vad är det nej? Jag upptäckte att om man håller upp och ner så är de helt lugnare. Ja, många fiskar lugnar ner så när man håller dem upp och ner. Även öringen. Ja, nu kan inte jag vara sämre, nu måste jag också ut och ta någon. Spöt på magen. Så är jag redo. Mellan benen på mig när jag tar den. Ni som känner för att donera lite pengar till en jacka till mig, ni är väldigt eftersökta. Jag skulle behöva en ny vadarjacka som
som inte läcker som ett sol. Så ni butiker där ute som känner er givmilda, hör av er. Ja, detta är min tredje. Så för er som undrar vad silkekroken är för någonting, det ska vi se. Detta är silkekrogen i vårt tillstånd. Det är alltså en silkessnudd. Satt fast den på mitt drag med ett beteslås så jag kan byta silkekrog mellan dragen. Fördel med detta här det är ju att man slipper fastna i alla stenarna. Fisken blir aldrig felkrokad. Du får ju aldrig upp en nebbgädda med kroken i magen eller ryggen eller wherever. Det är alltid nebben. Lätt att ta loss. Ja, precis. Precis som Bert sa. Han står och flugfiskar. Jag står och spinnfiskar. Jag kan ställa mig precis bredvid honom. Jag behöver inte vara rädd att få en krok i örat. Så. Tredje personen i sällskapet anslutit. Det går bra! Jo ja! Bert har nog släppt en 7-8 stycken redan och har några i påsen. Jag har släppt... Ja. Jag har nog släppt en 6-7 stycken också. Nej. Jo. Nej, du har nät jag precis, ja. Frågan är vad fan man gör. Det är svårt att ha koll på den där ute, om man inte sätter den i bältet. Ja, precis. Hej, tack! Nej, jag behåller inte mina. Jag släpper dem. Det är kul för att kanske göra det idag då, så får man köpa någon sån pulse till nästa gång. Jag är inte helt förvånad över att du har en sån påse i din. Man ju inte. Jag satt ju i flytringen. Så ja. Då går Magnus och Bert ut. Bert han får släpa på sina fiskar som han redan har tagit en gång här. Jag kommer snart följa efter. Och som vanligt, denna resan sponsras av... Da-da! Jag måste säga så här. Min jacka, den läcker. Den är inte läcker. Den är oläcker! Den är riktigt oläcker, det verkar inte! Det verkar inte! Den är förbannat dålig, min vardagjacka. Den är en... 5-6 år gammal och den har verkligen tappat alla sina vattentäta egenskaper. Jag stannar här. Kolla när de äldre fiskar. Jag filmar farbröderna! Ja, det hoppas jag. Har du krok på? Det känns ju inte som att det är dagens största. Ja. Nej. Men var det rätt liten så det var det riktigt då. Nu har vi känt på det i alla fall. Ja, det hjälpte att flytta sig. Ha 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 ha.
ner. Ja. Då var vi klara. Hur summerar vi fisket? Ja, men det är bra att ha en låg profil. Ja. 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 Precis. Jo, det blir precis. Riktigt varmt i vattnet också. Ja, det kommer ju. Alltså, det är ju otroligt varmt. Ja. Jag fick faktiskt det på filmen. Av någon anledning så gick jag inte fram så att jag skulle kunde kameran där. Ja, jag fick det på filmen.